det trivs jävligt bra, det är ju fint, ja. Det är bra. Hon bara äter din kompis, hon har inte tid att vinka. Här kommer det lite förfriskning. Ja, du var en jävla, du har nog varit servitris någon gång. Det är inte så illa. Nej. Vill du ha en bärs också så fick du det här. Ja, du är ju för jävla redig. Ja, det är den förresten.